Ska du äta alla idag? Jag hoppas de kommer. Det är inte säkert att de ser oss. De kan inte se oss under jorden. Nu ska alla här Okej, vad är det? Vilka mögjävel är det där då? Tur att man inte är död som inte behöver lyssna på det. Beaver. Sirius. Sirius. Goose gick på fel lag. Oh, nu blev det tyst. Nej, där hing också. Justus. Ja. Så. Polymolle dör. Jag tror jag ska pusha. Oh, nu blev det lugnt och skönt. Han kommer stå med granat i sina händer nu. Fan. Jag såg inte granaten. Du har skjutit två, Thomas. Jag kan inte pusha. Jag håller den bara. Du har skjutit två. Jag har skjutit två, ja. Okej. Tre. Fan, det kommer ju ingen här. Ja, de är här. Tre. Se till om du behöver ladda om. Ja. Eller just det, du kanske inte har någon magasin extra. Det har jag. En egna granat. 200 skotträck. Ja, jag skjuter korta sen. Vad har du fått nu? 4, 5? 3 har jag fått. Nu kastar jag rök. Ut! Ja. 4. Kom då. Passa! Kommer en granat. Fan vad du slaktade. Slamsly stannade Rodek. Ja, var inte så till stor nytta den. Får ta Thomas plats eller min plats när jag dör. Äter hon? Hysigt av maten. Jag håller 60 sekunder. Ge mig en diamante. Det vore schysst av dig. Ge dig mig en dime. Åh, jag säger 4. Jag tror att det är granat i handen. Jo, inte. 45 seconds until we win. Först när du fick dem en granat. We win in 40 seconds. Alltså, nej. Dead nine där någon jävel. Jo. Give me. Varför inte det? Snåljud alltså. We see victory in 30 seconds. För 20 spänn för en. 20 spänn? Mm, för en dime. Va? Ja. Granat! Att det är granat! Magasin! Magasin, jag kommer. Ja, du är långt. Skjut mig inte. Nej, jag skjuter inte. Jag är långt bak. Fem sekunder, vi vinner Thomas. Snyggt! Bra jobb, Thomas. Det var svårt. Nice. Oh. Ja! Varför tog folk den här banan? Det är den värsta banan. Ja! Oh, där är en ja! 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 Ja!